kokboken med titeln En god bok som Sparbanken Västra Mälardalen gav ut strax innan årsskifte och med försäljningsstart i november blev en riktigt trevlig anrättning. När försäljningen avslutades den 31 januari blev resultatet långt mycket högre än vad man vågat hoppats på. Det har varit verkligen ett uppskattat och lyckat projekt. Ett lokalt välgörenhetsprojekt. Och det är ju någonting som involverade hela medarbetargänget också i Sparbanken här lokalt. Och det har varit jätteroligt att göra det här projektet tillsammans. Och till slut så stoppar vi på drygt 314 000 kronor. Då. Och vi delar ut det här till mottagande föreningar i måndags morse. Av de fyra välgörenhetsorganisationerna som nu får ta del av pengarna är Hela Människan som erhöll 134 000 kronor. UNHCR 39 000, Biss & Brain Walk 31 000 samt de fyra Rotary-föreningar i regionen som erhöll drygt 27 000 kronor vardera. De var jätteimponerade och man var ju förvånad över de höga beloppen. Och sen så var de också väldigt imponerade när vi berättade att även Sparbankens medarbetare då efterskänkte sina julklappspengar till den här insamlingen då för det här goda ändamålet. Boken, som var en av många aktiviteter som banken genomförde under sitt 170-årsjubilerande i fjol, hade två syften. Dels välgörenhet, men också för att ge inspiration i köket och i matlagningen i form av de favoritrecept som bankens medarbetare bidragit med. Det är ju jätteroligt att man ser att den kommer till användning i boken också. Dels, det var ju dubbla goda syften så att säga. Dels att vi skulle sprida våra favoritrecept och dels att det skulle, den här insamlingsmedlen skulle gå till lokal nytta då, till lokal välgörenhet. Och jo då, det kommer på olika sätt meddelanden via olika digitala kanaler att nu har vi provat receptet på sid 68 och sid 99 och sid 47. Och det här fick 3 stjärnor och det här fick 5 bananer. Så det är jätteroligt att man prövar på att vi liksom har bidragit också till att det händer saker in i hemmen då, att man har nytta av det här som vi medarbetargänget har bjudit på. Imorgon onsdag med start klockan 19.00 är det dags igen för direktsänd ishockey här i Västmanlands Television. IFK Arboga tar emot serieledaren Lindlöven hemma i TBO Ågården Arena. Och matchen är den sista hemmamatchen i vårens fortsättningsserie i Hockeyettan. Än lever dock hoppet om en playoffplats för Arboga även om det då är av mer teoretisk karaktär. Arboga måste då vinna båda sina återstående matcher medan tabelltvåan Skövde inte får ta mer än max 2 poäng ytterligare. Samtidigt måste Forshaga och Enköping på tredje respektive fjärde plats tappa minst 1 poäng vardera. Men hoppet är ju som bekant det sista som sviker. I ganska precis 2 månader har flexlinjen varit i drift i Köping. Alltså den anropsstyrda busstrafiken som i december ersatte VLs linje 6 och som körs av kolsvåkeriet Åkerlunds. Och mottagandet har överlag varit gott från passagerarna. Det har funkat bra och vi märker att behovet finns ju. Jag tror att från början var det väl nästan lite succé om man jämför med... För de jämförde ju med Fagersta och då sa de ju det att det var det knappt någon som åkte. Men här har det ju varit full snurr så... Det enda som jag vet är väl att de tycker att det är lite kort tid på eftermiddagen. De vill nog, skulle vilja öka ut det. Och då pratar man om hur länge då? Ja, det vet jag inte, men till 4 tror jag skulle vara ett önskemål. Ja, det verkar faktiskt som om de allra flesta verkar nöjda med flexlinjen. Och bussen är både bekväm och praktisk. Vi gjorde så att vi satsade på lite bättre kvalitet. Så det finns ju att gå, så man får in 4 rullatorer här. Och lite barnvagnar. Så det, och sen är han ju sänkt golvet lite så här. Alltså det, och sen är det ju 14 platser. Hur populärt har det då blivit och räcker kapaciteten till? I och med att de ringer till kollektivtrafikmyndigheten och beställer körningen så vet ju inte vi hur mycket de kanske eventuellt får lov att säga från för att det inte finns tid. Så att det, jag vet faktiskt inte. Men i och med att det en del dagar kan vara liksom full snärj så borde det ju konstigt om det inte var... Kanske fler som ville åka och kanske med andra tider också som de liksom får rycka på sina tider så att det ska passa. Och på sikt kanske det blir turer även utanför tätorten. Det vore ju en kanongrej för oss som vi fick även köra liksom från Kolsva då så att säga. Kanske Munktorp, Himmeta, Valskog, ja jag vet inte.
Än så länge finns det 88 flexpunkter eller hållplatser i Köping som trafikeras mellan klockan 9 och 14 helgfri måndag till fredag. Och när du som passagerare behöver resa ringer du senast 30 minuter innan avfärd och uppger vid vilken flexpunkt du vill bli hämtad och vart du ska. Det ställer förstås en hel del krav på logistiken. Sambandscentralen i Västerås, de skickar ju en not som vi har en liten padda här. Och där får vi upp vilken tid och var vi ska hämta dem och var vi ska släppa av dem någonstans. Så det, och sen gäller det ju att hitta lite gator här i Köping. Så det kan ju vara lite svårt ibland, men man lär sig. Det är ju mest nästan i centrum, i alla fall om dagarna. Sen blir det lite utstickare härifrån Köping ner till Mälartorget, Nygård och sånt där. Och de som ska hälsa på, ja, så är på Nygården och sånt där. Och åldersspannet bland passagerarna varierar stort. Det är faktiskt hela spannet av folk. Det är mycket Ulvi-elever som har sovmorgon som beställer den här och får skjuts ner. Men sen mitt på dagen så är det ju mycket äldre som ska ner och handla. Ska till lasarettet, vårdcentralen här. Och ja, hälsa på lite folk och sånt där. För ett antal år sedan var det ganska tufft för Åkerlunds i Kolsva som då tappade skolbusstrafiken. Men sedan en tid tillbaka är det nu full snurr igen på verksamheten. Bland annat kör man flertalet av Köpings idrottsföreningar till deras respektive bortamatcher. Nu ser det jättebra ut. Vi tecknade ju ett ramavtal med Västerås lokaltrafik för en 3 år sedan. Och det har ju slagit väldigt väl ut. Så att idag har vi väl egentligen trafik för en 18 bussar. Fast vi kör då själva 7 då, så att säga, som går dagligen så att säga. Och de andra bussarna har vi underentreprenörer till som kör dem.